Visst är det kul? Ja. Ja, det är riktigt roligt att bli uppmärksamma för samverkansdelarna som vi har jobbat med så länge. Och tillsammans dessutom. Jag heter Bengt-Göran Rosén, jag är professor i maskinteknik här på högskolan. Jag har jobbat med forskning i väldigt massa år och nästan alltid tillsammans med företag och andra organisationer. Jag heter Henrik Bart, jag är professor i innovationsvetenskap med inriktning mot innovationsledning. Jag jobbar mycket med, kan man säga, ledning och organisering av innovationsprocesser. Så det är allt ifrån att vi pratar gröna näringar till tillverkande företag, men även integrationsprojekt som har varit en stor del av min bakgrund också. Samverkan är nog en av mina hörnstenar. Det är nästan till alltid utgångspunkten i den forskningen jag jobbar med. Att utgå ifrån ett praktiskt problem tillsammans med företag eller frivilligorganisationer och se på vilket sätt vi genom högskolans resurser och kompetens kan bidra till utveckling. Att vara ute tillsammans med företaget och liksom det blir så spännande. Vi får verkliga frågeställningar att jobba med då, inte teoretiska modeller. Vi jobbar med teoretiska modeller men baserat på en verklighet. Det utbyte som uppstår liksom när man jobbar tillsammans där, men det kräver speciella villiga öron liksom. För högskolans del så är vi så pass tvärvetenskaplig så att vi kan fånga väldigt många olika bollar. Och tittar man helheten så är vi jätteduktiga på att vara en leverantör av helhetslösningar. Alltså är det någonting jag är verkligen stolt över och som vi har gjort, det är ju den här Fab Lab. Och det går tillbaks till hela starten av högskolan här. Vi drog igång det för, det är snart 10 år sedan. Och där jag skickade iväg dig, kommer jag ihåg. Jag sa att du får absolut inte komma hem om inte du har skrivit på och fått ihop avtalet med MIT. Ja, jag kommer ihåg. Och du trodde verkligen seriöst att du bara hade en enkelbiljett. Du skickade en bild på att du hade det och så frågade du om du fick komma hem. Ja. Alltså, här finns en arena som alla kan jobba med, till entreprenörer, företag, privatpersoner som är kreativa. Det här är en jättespännande arena att vara på. Det finns ju 3000 labb över hela världen där, så vi samverkar med och så. Jag förstår inte varför inga andra i Sverige kom på det här. Nej. Nästan varje gång man hittar ett intressant projekt så är det att de samtalen börjar i de mest ologiska sambanden. Mitt integrationsprojekt började ju egentligen utanför akademin på temat välgörenhet. Det ena gav det andra och helt plötsligt så hade vi ett EU-projekt som vi själva koordinerade på 15 miljoner. Ofta är det som att halka på bananskal. Vi fick besök som doktorand då, så gäng engelska forskare då. Vi hade lite möten och berättade om vår forskning. Och rätt väl så satt vi i ett EU-projekt tillsammans med dem då. Då var man ju färsk och ung, men vi kom ut träffade massa internationella företag och forskare som fortfarande idag jobbar med. Pratar vi då 30 år senare och det är skithäftigt. Va? Jag är ju en sån här fordonsfantast här. Jag skulle jättegärna vilja jobba med Porsche eller Ferrari då, när det handlar om att göra nya tekniska lösningar för hållbar fordonsteknik här. Men du, varför inte Koenigsegg då? Ja, men då jobbar vi redan med. Om man tittar regionalt så skulle vara kul att jobba med GKs. Men tänk att gå in där och göra en insats på temat hållbarhet, cirkularitet. Det lilla vi gör skulle få en superstor effekt. Tittar jag internationellt så skulle jag säga MIT. De startar ju ändå det här med Fab Lab en gång i tiden. Liksom göra den här återkopplingen nu när vi snart har haft Fab Lab här i 10 år. Det är någonting som kittlar också för mig. Säg inte nej för ofta. Nej, men ta chansen när det är och liksom lyssna och åk på konferenser. Umgås och socialisera med företag och andra organisationer. Det tror jag är väldigt mycket nyckeln.